Jaha. Alla partierna är här i stan. Och polisen också. Ja, nu fick de något annat ärende. Jävla spanare man är alltså. Nej, käka lite middag nu då. Det blev en sån här nachotallrik. Käka på taco bar. De har faktiskt god mat här. Riktigt god mat. Och fint ställe också. Det här då. Red chili. Den måste jag testa. Ja, vänta på maten då. Den här, den var fan stark. Det måste jag säga. Tack, hej då. Ja, farsgubben, han ska vara här någonstans. Pappalainen. Ja. Är du med på film eller? Ja, det blir så roligt. Vi är sallad varje dag för dig nu eller? Ja, det blir det. Du har blivit odänklig av dig. Ja. Sallad och... Säker sallad och dricker ingenting heller. Ja, jag har gått ner i vikt och... Ja, kalaskulan börjar försvinna nu. Ja. Det är så. Nej, det är bra med lite uppehåll ibland. Nu ska jag leva livet. Ja, det är bra. Fy fan. Uff, man är så jävla mätt som man skulle kunna rulla sig fram. Ja, där står de helt nöjda. Ska du inte gå och rösta på något parti då, farsgubben? Nej, jag röstar. Det är bra, det är bra. Säg inte. Det är hemligt. Det är privat. Alla får inte veta vad du röstar på. Eller? Nej. Det är hemligt. Det är jävligt hemligt. Ja. Ja, farsan och sonen är på väg till polisstationen. Vad fan var det för dumt vi gjorde förra helgen egentligen? Vad fan var det? Nej, det var det jag. Ja, just det där ja. Ja. Ja, det ska vi också hålla hemligt. Ja, precis. Det får vi inte säga. Ja. Nej. Den 27 så sväller det. Ja, exakt. Ja. Vi ska åka på sån här, vad heter, rockabilly. Rockabilly, ja. 60-talet. Nej, det var, vad var det? 17 november är det. 17 november och 16 november. Då är det, ja just det, det är det. Då är det feta kryssningarna. Ja, nej, vi skojar bara. Vi ska... Fett makur. Vi ska hämta ID-kort åt dig, eller? Nu, ja. Eller hur? Ja. ID-kort. Du har tappat ID-kort alltså. Nej, den gick ut. Den gick ut, aha. Det är därför jag ska vara din bevis, eller din, vad heter det, vittne. Vittne, ja. Ja, här sitter vi och kollar på... Ja, men lista, vet du. Listan med alla band som ska spela på Rock at Sea. Jag och min kärring, vi ska åka på båda. Fredag och lördag. Och du ska på lördag. Ja, jag och min kärring, vi ska åka på lördag. Vi ska åka på det här Rockabilly-konserten. Rockabilly-konserten, och vi ska åka på hårdrock och Rockabilly. Ja. Men det blir kul att ni kommer på lördagen sen. Ja, sen får ni se mig på film där och ja. Ska rocka loss där. Du, ja, gubben ska rocka loss, ja. Det är bra det. Ja. Gud. Ja, sen ska vi in till polisen här och fixa ID-kortet. Ja. Nej, det vet inte fan om du behöver köra upp. Ingen aning. Ja, kolla vad flummig man ser ut med de här grejerna i öronen. Ja, jag köpte lite tonfisk och lök. Lilla busungen där hemma ville ha varma mackor i ugnen, så det blir väl att göra det där sen. Rätt mycket folk på uteserveringarna också. Nej, det är väl inget konstigt heller, sommaren är inte helt slut än.
Och fullproppat. Fy fan. Undrar vad de här lamporna tillför egentligen. Ska man börja dansa här under tunneln eller? Vad fan, kom nu, kom då, kom då. Oj, den är redan här. Ni är hemma. Puss unge. Vad ska vi göra ikväll? Ska vi göra lite varma mackor, Lainen? Nej. Är det här? Nej. Jo, du ville ha det tidigare idag. Tutti. Tutti, tutti. Jag ska ta tutti, jag ska ta tutti. Jag ska ta tutti. Tutti, tutti. Hej, Jutta. Ja. Glöm inte ge tummen upp till den här videot. Och ni som inte prenumererar på min kanal, gå in och prenumerera, eller hur, busunge? Ja. Ja, exakt. Ja, ha det gott nu. Hej!